Augustpriset 2016 i kategorin Årets svenska skönlitterära bok tilldelas De polyglotta älskarna av Lina Wolf, Albert Bonniers förlag. Ja, jag är ganska skrockfull, så jag har inte heller förberett något tacktal. Men jag kan säga så här. Tack Ulrika för den fantastiska presentationen. Och när jag började skriva De polyglotta älskarna så skrev jag om Elinor som kommer från en liten by mitt i Skåne och som åker upp till Stockholm för att där träffa en stor och väldigt farlig litteraturkritiker. Och det går inte så bra. Det blir ett ganska så ödesdigert möte. Och när jag skrev det så hade jag nog inte kunnat föreställa mig att samma karaktär skulle ta mig hit idag. Så tack så hemskt mycket. Jag är enormt hedrad. Jag vill tacka min förläggare Gunnar Nystedt och min redaktör Anna Andersson och Anna Karin som har hjälpt mig med allting kring boken. Tack.